Tjenare, tjenare! Varmt välkommen tillbaka! Nu är jag här igen med min Nissan ENV200 Evalia. Det står inte på förrän den har gått 10 000 mil nu. Men 12 volts batteri börjar bli ett sopslut, rent ut sagt. Ibland så vill inte bilen starta på grund av att 12 volts batteri är så dåligt. Så nu är det dags på förbyte. Men eftersom jag läst lite om att SOH kan påverkas av att 12-års batteriet är dåligt, så tänkte jag vi tar och kollar SOH innan vi byter 12-års batteri och efter, för att se om det är en myt eller om det är sant. Och sen gör jag givetvis ett videoklipp till när jag har kört ett tag med det nya batteriet och se om SOH har ökat. Så märks det. Ligger det någonting i det eller hur är det? Ja, i alla fall då. Här ser ni ju att det är inte långt kvar till 10 000 mil inte. Och sen ska vi ta och kolla SOH. Då har vi, ska vi se så vi får med. Där, 86,74%. Ja. Så var det med det. Då tar vi och går ut tycker jag. Och så tar vi och stänger av bilen. Här har vi då det gamla slitna originalbatteriet. Smutsigt och dant. Nu har jag gjort som kocken, jag fuskar lite och förberett, så jag lossar på de här två muttrarna då. En vanlig 10 mm. Och sen tänkte vi ta och lossa på det här också. Då ska vi i med nya batteriet och se vad som händer. Jag ska ta ur laddsladden till att börja med i alla fall. Så, vi tar och börjar att ta bort minusen, det känns säkrast. Och det är så mycket ärg på den här minusen som ni ser. Jag vet inte om det kryper upp ifrån batteriet eller vad det är frågan om. I så fall är batteriet riktigt, riktigt dåligt. Men dåligt är det. Så. Vi tar och tar löst den där. Så där. Och sen tar vi plussen. Jag tar löst den där. Ja, då tar vi och skruvar löst den här plussen, ser om vi lyckas få lösa alltihopa här. Det blir väl lite extra kablar genom årorna till ledljusramp och grejer. Och slutsteg och grejer. Så. Bryter ut den där lite för säkerhets skull så det går lite lättare att få löst den. Så. Vad vi har med den klumpen. Och nu hakar den där kroken hur där. Där nere svinner den kroken. Och nu hakar kroken nu där nere. Så lyfter vi bara upp den där. Så. Då tar vi
hivar ur det här gamla batteriet. Så. Då ska vi in med ett nytt. Det fick bli ett varta. Passar ju bra där. Blått och fint, matchar bilen. Så, sätter jag tillbaks alla extra pluskablar här. Och dit med muttern. Så blir det väldigt spännande att se om SOH ökar när jag har fått i det här. Eller hur det blir. Och sen så tar vi och lägger på minusen då. Lite ärg i den. Jag skulle ha fettat in det här egentligen. Så, nu börjar ticka lite relän och grejer när jag sätter på minusen. Precis som det ska vara. Tecken på att det är ström i batteriet i alla fall. Där. Då satt batteriet på plats och nu ska vi ta och gå in i bilen och kolla SOH och se om det har blivit någon förändring. Så det är ganska lätt att sätta tillbaka den där byggen över batteriet, men det tar jag inte med. Nu ska vi se här. Kändes direkt att det var lite mer pulver i batteriet i alla fall. Nu ska vi se den här connectorn igen. Vad vi får för SOH. Oj! Vad blått det blev! Allting blev alldeles blått. Och vi har 86,74 i SOH. Men det blir spännande att se vad som händer sen. Om det är något annat som skiljer. Ja, så det var väl allt för den här gången. Men då ska ni återigen ha ett stort tack för att ni tittade. Och sen är ni varmt välkomna tillbaka. Och ha en riktigt, riktigt bra dag eller en riktigt, riktigt bra kväll. Hej då!